önskekicken. Ja, den är övergiven nu. Ja, och sen kommer en kille som vill ha den. Och ja, han kommer önska sig. Åh, vilken ful kick du har. Jag önskar att Donken kastar ner en sten på honom. Åh, det funkar. Det är klar för mat! Okej. Nu är önskekicken övergiven igen. Jag önskar att jag var superkrafter. Det där är ju min kick. Du missade. Men jag kan i alla fall få iväg med kicken. Jag önskar att Donken skjuter missiler på dig. Åke, du missade. Jag önskar att det kommer is på honom. Nej, på honom. Äntligen kan jag ta kicken. Makten är min. Jag tänker sjunga en sång. Jag önskar att det var varit här dödade mig och jag sa nej.